E nu, E, ulta, kuva. Jävlar, jävlar. Där ja, mycket bra Karim. Synergi. Nu. Men kan jag få fucking röra mig eller? Han fick pizzakanten igår, klockan 3 i natten vaknade av att han spydde. Skärp sida. Welcome. Han bara kör alltså. Vänta. Prenekton. Åh, jag lever. Nej. Vad fan är det här? Fotoläge? Vadå fotoläge? Men vad fan är det som händer? Ja, just. Ja. Jaha. Ooh.